Ordspråksboken 11:30. Den rättfärdiges frukt är ett livets träd. Den som vinner själar är vis. Eller rättare sagt, många har inte velat lyssna när vi har predikat. Men vi har i alla fall fått väldigt många människor att höra de goda nyheterna om Jesus Kristus. Så kom ihåg det, Jesus är vägen, sanningen och livet. Han är den enda vägen till himlen. Utan honom hamnar du i fördärvet. Hej, hej. Du fick en sån eller? Nej, jag vill inte ha. Du vill inte ha en sån? Du vill inte komma till himlen? Utan Jesus kommer du inte dit. Nej, då hamnar du i helvetet. Det spelar ingen roll. Man måste ha Jesus. Hej, vill du ha en skrift om evangeliet kanske? Jesus Kristus, han älskar dig. Nej, tack. Du vill inte komma till himlen? Du vill inte ha en skrift om evangeliet, om Jesus Kristus? Nej, det är bra, tack. Du vill inte komma till himlen? Nej. Då hamnar du i helvetet. Jesus är den enda vägen till himlen. Amen. Jesus är det, så att, är du säker? Ja, jag tror du hamnar i helvetet. Ja. Nej, jag följer Jesus, då kommer jag till himlen. Jag tror du hamnar i helvetet, ja. Du kommer hamna i helvetet utan Jesus. Nej, men du följer ju inte Jesus. Nej, eftersom att jag följer Jesus så kommer jag inte till helvetet. Det gör du inte. Nej. Nej, jag följer Jesus, den levande guden. Jag gör ju det, jag vinner människor. Du kommer ångra dig på domens dag när du brinner i helvetet om du inte ger ditt liv. Ha? Jag gör ju det. Du kommer ångra dig. Hejsan, vill du ha en skrift om evangeliet, om Bibeln, Jesus älskar dig? Nej, tack. Du vill inte komma till himlen? Nej. Då hamnar du i helvetet. Jesus är den enda vägen till himlen. Vill du ha en skrift om evangeliet, om Bibeln? Vill du ha en sån? Varsågod. Vill du ha en skrift om evangeliet, om Bibeln? Jesus älskar dig. Nej, det är reklam. Det behöver inte. Du måste ha Jesus för att komma till himlen. Jesus är vägen. Jesus finns. Utan Jesus hamnar ni i helvetet. Utan Jesus hamnar ni i helvetet. Jesus, du måste ha Jesus i ditt liv. Psaltaren 9:18. De ogudaktiga skall vika tillbaka ner i helvetet, alla hedna folk som glömmer Gud.